igen och välkomna till ett nytt spel. Woo! Vi spelar idag Rayman Legends och det är ett inte jättehyftat nytt spel om man säger så, men ett nytt spel på min kanal och det är ett Ubisoft-spel som har fått väldigt bra kritik och jag spelade förra året, det här är uppföljare till Rayman Origins som jag spelade förra året på Wii. Och tyckte det var väldigt kul, så att jag tänker ta och spela det här spelet, so let's get on this. Continue. Create new game. Nu ska jag vara tyst. One century. One entire century of yawning and snoring wildly. It seems that the heroes of the Glade of Dreams are under the effect of a mysterious snoozing power. Well, my little ones just needed to take a big nap. Meanwhile, the nightmares multiplied. They spread. They generated new demons, even more terrifying than before. The Glade of Dreams is in danger, my friend. Go! Quickly, wake up our legendary heroes! Okej, så jag tror vi har en till cutscene här. Yes, we have. Och som ni ser är det jäkligt bra grafik i det här. Helt sjukt bra grafik, så det ska bli kul. Och jag ber om ursäkt för lite högt ljud under vissa cutscenes. Det är rätt högt ljud i de här spelen, men jag ska se om jag kan sänka dem under cutscenesen, ifall det är för högt. Men, but who knows? Okej, så press arrow up to wake up the heroes. Yay. Jag har ingen aning vad det där var. Okej, så ska vi se här. Press enter to hit. Okej, så shift springer man. Hoppa. Eller egentligen gör man inte. Det här är inte originalkontrollerna. Jag får försöka vänja mig lite vid dem. Inte enklaste kontrollerna. Man ska kunna använda... Man ska kunna använda Xbox-kontrollen till det här. Jag fattar inte bara hur. Det finns ingen sån option eller sånt. Yay. Okej. Oj, så vänta, det stod någonting här. S plus enter to pull them out of the ground. Oj! Jävlar. Nu började min Xbox-kontroll totalskaka. No idea what that's about. Okej. Oh. Då vet jag inte. Men sitt still! What is this? Nej! Mine! Gud! Vad är det här? Oh, hello. Yay. Sluta skaka! Jag måste bara ta ut batteriet. Jävlar. Ingen aning om vad som händer där. Oh, I got a heart. Yeah. Hey. Air up to make the to poke the creature in the eye. Haha. Bra flyga. S och enter så drar vi upp den där och får en kolot. Och S och enter och får en kolot. Achievement unlocked. Wee. Yeah. S plus enter to crush attack. Boom.
Nej. Hoppa. Okej. Hopp då. There we go. Now let's enter the big thing. Thank you. Kan jag ta mig upp där så, tack. Yay. Aha. Vänta, lever. Får vi se vad det här är. Oh, hello. Hoppa. Yay. Thing. Okej. Okej. Hej då. Aha. Oj, oj. Yay. Ha. Here we go. Nej! Wait. First, let's rescue him. No, let's keep it. Oh, shit. Thank you. Tackar. Arrow left or arrow right to make him rotate the wheel. S enter. Boom. Oh, it's you. I have never seen him. No. Help me. Where are you? Call out. Okay, jag tror jag måste ta den här myntet. Cause I like shiny mint stuff. Nej. Nej. Yay! Got it. Space to jump from wall to wall. Jag har missat det kille, jag vet. Men jag vet inte hur han var där. Oh, that wasn't too smart. Oh, maybe it was. Yay, found him. Not a good guy. Okay. Ooh, huh. Well, that was easy. Sådär. Haha. Okej. Upp.
Yay. Tickle. Yay. Yay, they're all dancing. Vi har missat en kille som vi ser här, tror jag. Okej, let's go. Enter. Yay. Space, speed up. Teen sees in trouble. Yeah. Ding, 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 ding. Ja, vi missade en. Nej, två till och med, tror jag. Ja, vi missade två. Okej. Okay. Arrow up to open. Space, my stuff, leaderboard, lucky tickets. Okej, okay, lucky tickets. Space continue. 500 looms. Oh. Go to Heroes Gallery. Go to Main Gallery. Okej. Okay. Men vi tar nästa sån här creepy castle. Vi tar det i nästa avsnitt, tror jag. Så att jag hoppas att ni gillade 1 button 10. Innan ni var det. Ja. Hoppas att ni gillade Rayman Legends. Jag kommer att helt klart köra mer sånt där. Skitkul. Så säg tack för att ni har tittat. Och bye bye.